först och främst så har jag börjat simma. Hej Jared, tack för att du kunde komma hem till dig. Tack för att jag får komma Jared och snacka med dig. Jag heter Thomas och mitt i vardagsstöket har jag kommit på en idé. Jag ska göra en Ironman och dokumentera min väg dit. Det är ju en hel del livspussel att få ihop vid sidan av det. Jobba, diska, städa, tvätta, ta hand om barnen, sysselsätta barnen, ta hand om varandra, ja, du vet. Och på det så har jag några utmaningar inför min Ironman. Jag kan fortfarande inte crawla. Och även om min löpning har blivit bättre så behöver jag nog öva en del till. Tid för träning, pengar för att genomföra allt. Nej, det kanske är en definitionsfråga. Frågan är om jag grejer det här. En sak är i alla fall säker. Den här utmaningen kommer förändra mig. Nu kör vi! Så, jag är äntligen tillbaka. Jag har varit jättesjuk, jättelänge, jättemycket. Det känns som att vi drar hem alla sjukdomar som man kan få i ett hushåll. Hur som haver, jag har i alla fall varit tvungen att tänka om lite i mitt schema. För att jag trodde jag hade marginal för att kunna vara sjuk. Och för att oförutsägbara händelser skulle kunna ske. Men tydligen så hade jag inte tillräckligt marginal. Så att jag har jobbat om mitt schema lite. Och på tal om det så har jag fått en fråga. Den första frågan var om jag aldrig blir sjuk. Och jo, jag blir väldigt ofta sjuk. Den andra frågan är hur mitt schema ser ut och hur jag har byggt upp mitt schema. Och jag tänker att det är ganska onajs att prata om schema. Jag tycker det är ganska tråkigt egentligen att kolla på. Så att jag ska försöka hålla det så kort som det går. Men innan vi kollar på schemat så tänkte jag att jag bara ska ut och cykla. Årets första cykeltur utomhus. Så för mig. Jag kommer på den briljanta idén att jag har en tom ryggsäck med mig och jag kom på att jag närmar mig en blomsterhandel. Och där kan jag köpa såjord och frö så att man har allting som man vill ha för att plantera ut på tomten. Så här, nu fortsätter vi hem då. Så ska vi kolla lite på schemat, bryta ner det. Kanske plantera en gurka också. Nu är jag hemma. Okej, det var det. Nu. Så, nu tänker jag att vi kollar lite på schemat. Jag tänker så här, jag ska förklara hur jag har byggt upp mitt schema och varför jag har byggt upp mitt schema på det sättet. Det jag förhåller mig till nu kallas för makro, meso och mikroschema. Jag har liksom inte fördjupat mig så mycket. Jag gillade konceptet. Mikroschema är det som jag var själv van vid från början, som jag tror att de flesta är vana vid. Vilket utgör liksom kanske typ ett veckoschema där man ser vad man ska göra på respektive veckodag. Och mesoschemat är lite mer omfattande än mikroschemat. Så det berättar mer kanske vad som händer under en månad, en specifik månad eller en specifik fas. För mig är det en fas. Jag har delat upp allting i 4 faser. Och de här 4 faserna tillsammans utgör makroschemat. Så makro är det stora liksom, bilden av hela träningsresan, hela vägen fram till målet. Så, jag kan plantera sen. Det vi ska göra nu då är att jag bara visar snabbt hur det ser ut. Och varför jag har gjort som jag har gjort. Shit, det stökigt. Barn. Ja, ni kan dra. När jag sitter här så kan jag koppla in den här. Så blir det mycket roligare att lyssna på mig. Gumma. Där. Så, okej. Och då så trycker vi på räck. Nu ska, vänta vi. Nu är meningen att ni ska höra mig bättre. Jag tror att det här är grym skillnad faktiskt. Nu tror jag att allting är i ordning. Vi provar. Här är mitt schema. Så här ser det ut. Vi ses nästa gång. Det här, jag vet inte hur man gör det här snyggt. Och jag vet inte hur man gör det här visuellt, sensuellt. Så att jag får göra vad jag kan. Okej, håll i hatten nu, för nu kommer det bli supernördigt och kanske till och med tråkigt för den som inte tycker det är så intressant med schema. Jag kommer prata om schema nu i ungefär 9,5 minut. Om det inte känns så intressant så kan du spola fram så kommer vi träffa Jared. Så det som jag har här framför mig nu är alltså, det här är mitt mikroschema i form av löpning,
min cykling och min simning. Och sen har jag också ett gymschema. Fast jag blev aldrig riktigt nöjd med mitt gymschema. Och där ska jag visa er. Jag fick en rekommendation av min PT på en app. Strength Log. Deras logga ser ut så där. Och så här ser den ut. Nu har inte jag kommit så långt i den här appen. Jag har bara utfört några pass. Så min tanke är att jag ska så här, sätta mig in i den här appen mycket mer. Och sen så på sikt ska jag göra en utvärdering av det där. För det känns som att den är skitgrym. Och det känns som att den har allting som jag letade efter. Och egentligen mer än så. Så det som jag gör när jag gör ett sånt här schema, kort och gott, det är att jag tar reda på. Det brukar finnas som rekommendationer kring hur många kilometer man bör ha i benen innan man utför det lopp man har tänkt att utföra. Så till exempel, jag utförde Vätternrundan förra året och då om vi skriver antal kilometer i benen innan Vätternrundan. För att få en behaglig och säker upplevelse runt Vättern, 315 km, rekommenderas det generellt att du har samlat ihop ungefär 1000 km under våren innan start. Jag har inte fått någon som har så här clearat det, men 3 månader ungefär räknar jag med. 3-4 månader räknar jag med att man måste. För du kan inte sprida ut de här 1000 kilometerna under ett helt år såklart, utan det behöver vara ungefär 3-4 månader innan själva loppet som du ska utföra. Så då har jag egentligen gjort så att jag har googlat mig till vad som är en bra kilometerbas att förväntas ha i benen eller i kroppen, beroende på vad du ska göra. Innan, i mitt fall, Ironman 70.3. Och då när jag tar reda på det så tar jag alltså med andra ord reda på peakfasen eller toppingfasen. För mig är det fas 3 i det här fallet, och det är det där förväntas prestera som hårdast och som mest. Och då ser det ut så här. Om vi tar fas 3 i löpning i det här då har jag egentligen bara gjort 3 pass, pang. Och sen så har jag räknat ut totalen per vecka. Och då så står det här under fas 3 så ska jag göra någonstans mellan 200 till 300 kilometer totalt i löpning. Så att om vi tar allt det här från pass 1 till pass 3 och sen så markerar allting, så ser vi där att om jag gör allt det här så kommer jag få 360 kilometer i benen utav löpningen. Och det jag har gjort då är att jag har räknat in marginal. För att jag vet, som jag nämnde innan, att jag är sjuk. Jag är sjuk, tro mig. Alla jävla sjukdomar som kommer innanför den här dörren åker jag på. Jag åker på i alla fall 29 av 30 sjukdomar alla gånger i veckan. Så att jag måste ta höjd för alla sjukdomar. Och egentligen, det finns ju fler saker i livet än bara sjukdomar som sätter stopp för träning. Så att jag måste egentligen bara ta höjd och ha marginal för att livet händer. Med andra ord. Då har jag utgått från att 300 räcker inte, utan 300 i det här fallet behöver marginal. Och då betyder det enligt mig att om jag skulle prestera så att jag har 200 km i benen precis innan loppet under de här veckorna, då är jag ganska nöjd. Eller då är jag väldigt nöjd. Med tanke på att jag har barn och det är hela alltihopa. Och man får inte heller glömma att man inte är på elitnivå. Det jag sen har gjort är att jag egentligen kort och gott har bara så här fällt ut fas 2 och sen så har jag räknat baklänges. Så att ni ser här att från 16 kilometer i pass 1 så kommer den minska och sen så blir den 15,2, 13,7, 8,2 och så vidare, så att den blir färre, lägre och lägre kilometer, vad säger man? Så det blir liksom kortare och kortare sträcka då. Fan, jag babblar. Det är så mycket ointressanta saker som jag babblar. Det är helt sjukt vad jag babblar. Jag blir så trött på mig själv. Hur håller man det kort och ändå intressant? Ja, en till sak som jag kan nämna är att de här blåa fälten som ligger, det är... Jag fick feedback från min PT Ossi, som ni såg i kanske ett tidigare avsnitt. Men se på maken. Där han och hans kollega kollade på mitt förra schema. Jag fick ändå beröm för att det var seriöst och det var bra gjort. Men jag hade bara progression genom hela schemat från liksom dag 1 till över ett halvår senare när jag skulle göra loppet. Feedback jag fick var att jag behöver ha deload-veckor, som det heter. Så prestationen som ska utföras under en sån här deload-vecka är i det här fallet hälften så stor som veckan innan. Så jag har tagit bort 50% av
kilometerantalet som ska göras då. Och sen så veckan efter så ökar den på igen då, och då så går vi in i liksom progression igen. Jag tycker spontant att ett schema är väldigt personligt. Det behöver absolut inte se ut så här. Min fru till exempel tycker att mina scheman är väldigt stökiga. Jag kan delvis hålla med. Jag gillar data. Hon bryr sig inte om data, så jag tycker det är kul att samla på sig massa olika info om hur allting har gått. Just det jag också glömde nämna är att jag kan ju veckla ut här då, så ser jag att här ska jag köra zon 2 och intervaller på det passet och zon 2 på det passet. Och sen så har jag då så på varje pass. Jag fyller i faktiskt utförda kilometer så att jag har koll på det, och sen så kan jag se diffen så att jag har lite koll på typ så här hur jag presterar, om jag har presterat lite bättre eller lite sämre. Och jag har en liten påminnelse här längst ut om att jag vill att 80% utav den totala veckolöpningen ska vara i zon 2. Så som i det här exemplet så är det pass 1 och pass 3 som jag kommer ha i zon 2. Det ser vi där genom att klicka där. Zon 2, zon 2. Skål. Ja. Det är mitt, kort och gott så är det mitt schema. Och jag har ingen aning om det var kul att kolla på. Men det är i varje fall, jag fick förfrågan och jag tänker att det kanske finns fler som tycker att det är intressant att lyssna till. Skriv jättegärna om det är någonting som ni tyckte var jättekul att se och ni vill se mer utav, om det är något som jag missat. Bara hojta. Och glöm inte att prenumerera och likea. Det är faktiskt superviktigt. Det finns en sak utanför schemat som ändå tillhör schemat som är typ det viktigaste egentligen. Och det är att det går inte, eller jag anser, det här kanske är personligt, men jag tycker ju att det går inte att utföra det som jag försöker att utföra, eller i det här fallet det som vi försöker utföra, utan kommunikation. Och kommunikationen hos oss ser ut som så att vi har söndagsmöten. Det som det går ut på är egentligen att så här, vi kanske dukar upp gott, dricker lite te på söndagskvällen efter att barnen har gått och lagt sig. Och därefter så försöker vi blicka framåt och titta på hur veckan ser ut. Allting som ska in i veckan försöker vi planera in under söndagsmötet. Jag vet inte hur det ser ut för andra, men jag kan säga att för oss är det här typ A och O. Om inte vi gör det, då skulle jag säga att min fru tränar på ganska bra, för att hon är så mycket bättre på att ta saker på studs än vad jag är. Jag kräver någonstans att det finns... att det är väldigt organiserat och ordnat sen innan, för annars så får inte jag saker gjort på samma sätt. Så att jag skulle säga att för mig är det superviktigt att ha de här söndagsmötena, för att det är det som gör att saker och ting händer. Okej, nu ska jag berätta. Jag har först och främst så har jag börjat simma, och jag har bara tagit en simlektion, men jag har träffat en kille som heter Tom. Och Tom är helt underbar. Tom har tagit sig tid för att hjälpa mig att simma här i närområdet där jag bor. Och det var egentligen en annan kille också som heter Walter, som håller till i Västerås, som vill hjälpa mig och lära mig att kråla. Och jag var jättenära på att åka dit och ta hjälp ifrån Walter. Men sen så kom alla sjukdomar och men jag fick kontakt med Tom, och jag har varit på ett pass hos Tom. Och det gav så mycket. Och för en gångs skull så ser jag ljuset i tunneln när det kommer till simning. Jag tror jag har ganska långt kvar innan jag faktiskt kan prestera på den nivå där jag önskar vara. Men oavsett vad, så tanken är att jag ska försöka filma. Så nästa simpass så kanske jag har någonting att visa upp för er hur det går. Det går inte bra. Ja, det ser ut som att jag behöver väldigt mycket hjälp. Ja, det är på gång. Så jag simmar framåt, och det känns väldigt bra. Nummer 2 som jag ska berätta, som jag ska visa nu, är så jävla kul. Ni kanske minns från förra avsnittet, om ni såg det, att jag skulle ta kontakt med Jared, min kompis, som har gjort en Ironman och som också har gjort en 70.3, en halvdistans. Jag åkte till honom bara för att få svar på alla mina amatörfrågor lite mera. Så här är hans take på hur han fick ihop det och hur han tyckte att det var. Hej Jared, tack för att du kunde komma hem till dig. Tack för att jag får komma Jared och snacka med dig. Fett schysst att du tar dig tid. Det var så lite. Det är super. Kul att ses. Ja, detsamma. Hur avgörande var stödet för att du skulle kunna genomföra den här prestationen? Allt runt omkring. Stöd är ju väldigt viktigt. Jag vet inte om du hörde det här förut, men det finns ju någon som sa det till oss när vi var före barn. Att i livet så har man ett gäng klossar som vuxen. Och man har fack som de här klossarna måste distribueras ut. Man har ju liksom jobb och karriär, man har ju familj och vänner, man har hälsa, det mentala och den fysiska liksom.
Om man ska göra en Ironman, då får man ju liksom tänka att någon av de här facken kommer få väldigt många klossar helt plötsligt. Speciellt om man ska tänka fysiska hälsan kanske man lägger i, eller träning. Jobb och karriär kanske man kan låta bli lite, liksom plocka bort lite tid och energi därifrån. Familj och vänner är lite svårare att ta bort och kanske inte så uppskattat att göra det. Men det är det jag har som vuxen. Och sen blir man i ett par och då kan man dela med sig av varandras klossar och den ena kan välja att låna ut några så att du kan uppnå dina mål inom vissa grejer. Men när barn kommer, de kommer inte med flera klossar. Men deras hinkar måste också fyllas med era klossar. Så liksom redan där, så, som trebarnsfar, så har man ju en del problem att få ihop det. Så man får ju liksom se hur det funkar, men kom ihåg att alla dessa hinkar ska ha klossar i, annars så går något sönder eller försvinner någonting helt så funkar inte det. Så det är lika viktigt, eller det är oerhört viktigt att man får stöd. Klarar man det utan stöd, bra jobbat. Klarar man det med 7 små barn, bra jobbat. De som presterar på en väldigt hög nivå måste ju ha stöd från familj och vänner, tänker jag, runt omkring. Det går ju åt 2 håll. Liksom, stöd är viktigt, men man måste glömma att vi är ju inte proffs. Och vi måste hjälpa till i vardagen och göra allt annat, så man får hitta en balans. Där hade ni Jared. Jared har som sagt gjort en full Ironman och en halv distans också. Och om ni vill se hela intervjun med Jared så har jag gjort ett separat klipp med bara han och hela den intervjun. Jag tänkte att alla kanske inte är intresserade av Ironman och därför så har jag separerat dem. Så för den som tycker att det är intressant att höra en massa nybörjarfrågor till någon som redan har gjort en Ironman, så kan ni då se hela intervjun med Jared i ett separat klipp. Men som Jared sa nu i det vi såg nu, så håller jag med om att det är som klossar som man delar med sig av. Som man får portionera ut för olika saker som man vill prioritera i livet. Bra jämförelse. Jag har som sagt börjat simma, som jag nämnde tidigare. Och nu har jag fått hem mina fenor och min snorkel som Tom sa till mig att jag skulle köpa. Så nu ska jag börja simträna på eget bevåg. Och snart ska jag träffa Tom igen. Och då ska jag försöka filma lite när jag simmar, så vi får se hur det ser ut när jag krollar. Förhoppningsvis har jag blivit lite bättre tills dess, så jag inte behöver skämmas allt för mycket för att visa upp det här. Vi ses nästa gång.